Nu ska ni få lösningarna till matteprovet. Vi börjar med de här lite lättare uppgifterna, eller många upplevde i alla fall som att första sidan var lite lättare än övriga. Och då ska vi ringa in de produkter som är större än 7. Och då gäller det att den ena faktorn, den som inte är en 7a, är större än 1. Som där va? 3,7 är större än 1. Och då kommer produkten att bli större än 7. Här är också en sån. De kan vi hitta ganska lätt. De här tre kanske är lite klurigare. 3,5 gånger 2,2. Vi vet ju att 3,5 gånger 2 är 7. Så 3,5 gånger 2,2 måste ju då bli lite mer än 7. Här har vi 0,25 gånger 7. Det måste bli mindre än 7 eftersom vi multiplicerar med ett tal som är mindre än 1. 0,01 gånger 14. Det är ju en hundradel av 14. Och det är ju alldeles för lite. Det är 0,14. Så att de där två är mindre än 7. Övriga är större. Här ska vi placera ut decimaltecknet på rätt plats. Jag väljer att avrunda lite här till 7 gånger 4 för att göra ett litet överslag. Och det blir 28, så att vi vet att vi ska hamna någonstans i närheten av 28. Då är det rimligt att sätta ut decimaltecknet här efter 27. 0,5 gånger 12. En halv gånger 12 kan vi tänka, 12 halvor. Det måste ju bli 6. 45 gånger 0,1. Det är en tiondel av 45, alltså 4,5. 8 delat på 0,5, där vet vi att dividerar vi ett tal som är mindre än 1 kommer produkten här, eller kvoten ska jag säga, bli större än vad täljaren var. 8 delat med 0,5, det kommer dubblas, det kommer bli 16. Vi kan också tänka hur många halvor får plats i 8, det är ju 16 stycken. 8 delat med 0,1. Det är samma sak som att multiplicera med 10. Så det blir 80. 49 delat med 0,7. Där skulle jag välja att skriva om det lite. 49 delat med 0,7. Jag skulle förlänga med 10. Så där. Då får vi 490 delat på 7 istället. Och 490 delat på 7 är 70. Det är betydligt lättare att räkna ut det än 49 delat på 0,7. 6 delat på 1,5. Skulle jag också göra om. Men då väljer jag att multiplicera med 2. Det tycker jag blir lättast. Ni ska få se varför. För då får vi 12 på täljaren och 3 på nämnaren. Och det är ju väldigt lätt att räkna ut. Det blir 4. Så. 4 plus minus 2. Det är ju samma sak som 4 minus 2. För lägger vi till ett negativt tal. Så är det samma sak som att ta bort ett tal. Så 4 minus 2 är 2. 3 minus minus 2, det är samma sak som 3 plus 2, och det blir 5. För minus och minus efter varann blir plus. 5 upphöjt till 2, det är samma sak som 5 gånger 5, alltså 25. 3 upphöjt till 3 är samma sak som 3 gånger 3 gånger 3, och det blir 27. 2 upphöjt till 9 är 512, och då frågan hur mycket 2 upphöjt till 10. För att förstå den, så kan man faktiskt skriva ut alla de här tvåorna. 9 stycken tvåor har skrivit upp. Det där motsvarar alltså 2 upphöjt till 9. Och det visste vi att det där var ju 512. Ska vi ta 2 upphöjt till 10 så är det ju en 2 till. Alltså 512 gånger 2. Och det är 1024. Och vidare med nästa sida. 3 upphöjt till 3 plus 3 upphöjt till 2. Det är ju samma sak som 3 gånger 3 gånger 3 plus 3 gånger 3. Och där behöver vi räkna ut dem var för sig. Så att 3 gånger 3 gånger 3 är 27. 3 gånger 3 är 9. Alltså blir svaret 36. Ett vanligt fel man kan göra är att man tror att man kan sätta dem på en gemensam bas. Så att det här skulle bli 3 upphöjt till 5. Men det går ju inte, för då hade det behövt vara ett multiplikationstecken där också. Här, vilket tal ska stå istället för x och likheten gäller. Många här har testat sig fram och det tycker jag är okej. 5 upphöjt till 13 delat på 5 upphöjt till 7 är 5 upphöjt till 6, för att man vet att räknereglerna är så att tar man 13 minus 7 på potenserna här i en division, så ska det bli så får man svaret på vad det är för potens i kvoten.
Vill man kan man såklart skriva ut alla de här femmorna så att man ser att det är 7 femmor här under, 6 femmor i svaret, och då måste det vara 13 femmor uppe i täljaren. För att de tar ut varandra kan man stryka femmor mot varandra och se att det stämmer. Det är ett annat sätt. Men det där tycker jag är okej, att man testar sig fram. Alltså x är lika med 13. För att lösa det sista här med det binära talsystemet så är mitt förslag att man ritar upp en tabell. Hur är det? 2 upphöjt till 0, 2 upphöjt till 1, 2 upphöjt till 2, 2 upphöjt till 3, 2 upphöjt till 4 och så vidare, va? Jag gör 8 stycken eftersom det är 8 siffror i uppgiften. Och så gör vi vår tabell. För att göra det lite enklare kan man skriva upp också vad det är. 2 upphöjt till 0 är ju 1, 2 upphöjt till 1 är 2, 2 upphöjt till 2 är 4. Och så fortsätter det bli 2 gånger större i varje steg här. Upp till 128 som är samma sak som 2 upphöjt till 7. Och då är det faktiskt bara att sätta in de här siffrorna, de vi har här. 1, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 1. Och sen är det bara att kolla vad det blir. Vi har 1, 128. Och sen har vi bara nollor här, så de här behöver vi inte räkna med. Vi har 1, 2. Och vi har 1, 1. Alltså 131. Nu ska vi skriva talet 258 i trebassystemet. Och det gör vi precis som i den här uppgiften med binära tal, fast vi använder trebas istället. Men vi gör en tabell. 3 upphöjt till 0, 3 upphöjt till 1, 3 upphöjt till 2, 3 upphöjt till 3, 3 upphöjt till 4 och 3 upphöjt till 5. Och varför jag väljer att göra just upp till 3 upphöjt till 5, det är faktiskt för att jag vet att vi behöver inte mer för att lösa uppgiften. Annars hade man ju tagit i och tagit några till här. Vi gör så att vi skriver vad det blir också. 3 upphöjt till 0 är 1. 3 upphöjt till 3 är 3. Och här blir ju 3 gånger större för varje hopp i det här talsystemet. Så nästa blir då 9, 27. Och 27 gånger 3 är 81. 81 gånger 3 är 243. Och vi vill veta vad 258 motsvarar i det här systemet. Och då ska vi försöka samla ihop ett antal av de här olika för att få 258. Och då tänker jag att vi börjar med 243. En sån ska vi ha i alla fall. Sen behöver vi fylla på med fler olika här för att det ska bli 258. Och vad saknas då? Jo, från 243 upp till 258 har vi 15. Så vi behöver få på 15 på något sätt, på enklast möjliga sätt. Så de där kan vi ju inte ta, det blir för mycket. Så då sätter vi ett nollor där. Man skulle kunna tänka sig att man då tar en 9 och 2 stycken treor. En 9 och så 2 stycken treor. Då får vi ihop 258. En 9, 2 stycken treor och 0 ettor. Det betyder att 258 i vårt system skrivs i trebassystemet. 1, 0, 0, 1, 2, 0. Och då brukar man skriva 3 lite nedsänkt sådär för att visa att det är i trebassystemet.